salong hörde jag. Ja, men det stämmer bra det, Tito. Ja, och när öppnar den? Öppnar den 7 december. Ja, och det är du och... Det är jag och ett fantastiskt team. Ja. Såklart, för mig själv går ju inte bara. Det är en stor maskini, för det är en skönhetssalong. Ah. Inte en salong, utan det är en skönhetssalong. Ja. Det betyder att det finns hudvård av den gammaldags klassiska stilen och även high-tech. Och så finns det hårvård, och det är både manligt och kvinnligt. Grooming, vi lägger ner mycket tid på killarna också. Och nära samspel med mode och... Vad ska ni köra för produkter? Vi kommer köra en hel del produkter. Vi har fokuserat på produkter som är kvalitativa produkter, men som är ett miljötänkande. Okej, okay, så lite green tanke bakom det hela. Vilket kommer vara en självklarhet om en 5-10 år, så kommer ju alla produkter att vara så. Och vissa har redan börjat fokusera åt det hållet. Ja, härligt. Vi önskar dig lycka till. Vi gör vårt bästa. Ja, spännande.